Månens omkrets är 1100 mil. Hur mycket längre är jordens omkrets än månens i svarig kilometer och i grundpotensform? Okej, vi ska titta. Mil är det, så har vi 1100 multiplicerat med 10. Därför det är 10 kilometer per mil. Så har vi 11 000 kilometer. Så. Och vi har jordens omkrets är 40 000. Och så subtraherar vi med 11 000. Då har vi 0, 0, 0. Och då har vi 9. Och det här är ju 3 nu. Vi har lånat 10 där. Så har vi 2. Då är det 29 000 kilometer. Eller vi har 20, det betyder 10 000. Så vi har 2,9 multiplicerat med 10 000. Då har vi kilometer fortfarande. 2,9 multiplicerat med 10 upp till 4 kilometer. Det brukar du göra också så här. 1,